God morgon till den här pressbriefen, både ni som är här och ni som är med digitalt. Vi kommer att fokusera på vad som står på spel de här sista timmarna inför valet, men också förklara varför vi socialdemokrater kommer vinna det här valet. Och med det så lämnar jag över ordet till Tobias Baudin. Ja, så roligt att se er här, inte minst ni som följer detta live just nu. Ja, nu är vi ju inne i upploppet. Och vet ni vad? Vi socialdemokrater, vi kommer vinna det här valet. Det blir tydligt, inte minst när man tittar på debatten igår, när Magdalena Anderssons ledarskap verkligen kommer fram. Det visar tydligt på att Ulf Kristersson inte är vuxen uppgiften att leda det här landet in i en osäker framtid. Men det är jämnt och det kommer bli ett jämnt val och varje enskild röst kommer att avgöra det här valet. Och vi socialdemokrater, vi kommer att kampanja för fullt ända fram tills vallokalerna stänger. Så i hela landet fortsätter vi socialdemokrater att knacka dörr. Vi kommer att hålla torgmöten och vi kommer att ringa samtal. Om man bara tar den här veckan så tog vi de första 4 dagarna 100 000 samtal. Vi kommer att hålla fast vid samtalen, vid dörrknackningen som metod. För det är i samtalet med människor som det här valet kommer att avgöras. Och jag skulle göra bedömningen att ungefär om en halvtimme så har vi slagit det antal samtal som vi hade i den förra valrörelsen redan. Vi har 2 dagar kvar så vi kommer krossa det tidigare rekordet i vårt parti. Så det kommer vara en historisk valrörelse där vi aldrig har tagit så många samtal förut. Så vi kör stenhårt. Vi kommer att växla upp och nu ska jag presentera vår plan för de sista 34 timmarna som det är just nu tills vallokalerna stänger. Vi kommer fokusera stenhårt på områden som har haft lågt valdeltagande, alltså det som vi kallar för mobiliseringsområden. Vi kommer knacka dörrar både lördag och söndag. Och vartenda partidistrikt kommer hålla igång ända fram tills vallokalerna stänger. Och det här är tiotusentals partimedlemmar i röda jackor som kommer vara ute ända in i det röda kaklet för att övertyga de sista och uppmana människor att gå och rösta och rösta på Magdalena Andersson. Och till sin hjälp kommer de ha alla våra statsråd. Och en partisekreterare kommer befinna sig från Haparanda till Malmö de här sista timmarna. Och vår partiledare Magdalena Andersson, hon kommer att inte bara vara göra en statsministerduell. Hon kommer också hinna med aktiviteter i Rinkeby, Bredäng och i Flemingsberg. Och vi kommer ringa väljare hela helgen, framförallt i storstadsdistriktet. Och det här engagemanget som vi ser är makalöst. Och jag möter en oemotståndlig kraft på de resor som jag själv gör runt om i landet. Och man vet att det här är oerhört ett viktigt val. Och att det verkligen är Sveriges framtid som nu står på spel. Och för mig så handlar det här personligen om respekt för vanligt folk. Och jag själv blev socialdemokrat när jag såg min mamma stiga upp i ottan för att dela ut morgontidningarna innan hon började sitt 8 timmars arbete. Allt för att försörja oss, mig och mina 2 syskon, sina barn, det finaste hon hade. Samtidigt så visste alltid mamma att samhället, ja men det finns där. Det fanns en bra sjukvård för alla. Det fanns en bra skola. Det fanns trygghet där om man skulle åka bli arbetslös eller bli sjuk. För mig är det inte så mycket svårare än så här. Jag vet vad det handlar om. Jag vet vad det handlar om när livet är tufft. Och i grunden så handlar det här om respekt för vanligt folk. Vanligt folk som gör jobbet varje dag och som får vårt Sverige att fungera.
Och vi socialdemokrater, vi vet att med Magdalena Andersson får vi en politik som inte lämnar folk i sticket när det är just tuffa tider. De högerkonservativa, de pratar. Och de pratar om att prioritera i tuffa tider. Men jag vet exakt hur de kommer att prioritera. Jag vet exakt vilka de kommer slänga under bussen först. Det är vanligt folk. De har gjort det förr. De kommer att göra det igen. Men vi socialdemokrater, vi vet att vårt Sverige kan bättre. Ja, valet handlar ju inte bara om olika vallöften från de olika politiska partierna. Det handlar ju också väldigt mycket om värderingar och vilket Sverige vi vill ha. Häromdagen var jag på en gymnasieskola i Södertälje och talade med gymnasieelever. Och då en av dem ställde en fråga. Varför ska jag betala skatt för att försörja de som inte arbetar? Och jag svarade att alla som kan arbeta ska jobba. Men jag ställde också en motfråga. Varför ska alla vi som jobbar betala skatt för att du ska kunna studera? Och där fortsatte vårt samhälle. För frågan är lite större än bara kronor och ören. Det handlar också om vilket samhälle vi vill skapa. Vad händer med en människa som råkar bli sjuk? Som inte kan kontrollera det själv? Blir man fattig på samma gång? Vad händer om vi går mot en lågkonjunktur och man blir arbetslös? Ska samhället finnas där som stöttar upp så att man inte behöver rycka barnen ur skolan när man söker ett nytt jobb? Ska man ha ett samhälle som, där alla barn har samma möjligheter att gå i en bra skola och klara skolan? Ska vård och omsorg ges efter behov oavsett hur rik man är? Eller ska vi ha ett samhälle där klyftorna tillåts växa? Där det mest avgörande för dina chanser i livet är vem som råkar vara dina föräldrar? Jag är socialdemokrat därför jag vill ha ett samhälle som inte slits isär. Jag vill ha ett samhälle som håller ihop. Och det är därför jag är socialdemokrat. Och det här blir kanske ännu viktigare nu i oroliga tider. Vi ser effekten av Rysslands krig mot Ukraina som driver upp en ekonomisk osäkerhet i hela världen men gör det dyrare i vardagen. Ingen ansvarsfull politiker kan ju lova att kompensera för allt. Det har jag som finansminister sagt många gånger. Men svenska folket ska inte behöva oroa sig för att hela kostnaden och otryggheten ska bäras av dem ensamma. Därför har vi beslutat om den stora frågan nu inför vintern om energipriserna. Att vi inför har redan beslutat om ett högkostnadsskydd som ger 5 gånger mer än det vi satsade på hushållen förra vintern. Och det här kommer betyda mest i södra Sverige. Men vi har också drivit på i EU. För den diskussion som igår landade i en riktning som innebär att vi tror att EU kommer kunna fatta beslut ganska snart. Om ett paket av åtgärder som kan halvera elpriserna i södra Sverige. I ett socialdemokratiskt Sverige så lämnar vi inte folk åt sitt öde. Vi gjorde det inte under pandemin och vi gör det inte nu. Våra 3 prioriteringar, de känner ni till. Den första handlar om att vända på varenda sten för att knäcka kriminaliteten och bekämpa segregationen. Och det där är en kamp som måste vara kompromisslös. Vi måste använda samhällets fulla kraft. Och det handlar om att öka antalet poliser. Det är skärpta straff men även stopp för nyrekryteringen. Och det där är viktigt därför att när jag har suttit ner och talat med inte minst mammorna på Järvafältet som har blivit av med sina söner som har mördats i gängkonflikter, då vill de verkligen att de mördarna ska straffas. De vill se fler kameror och fler poliser, men de vill också att deras barn vågar drömma om en ljus framtid i Sverige. Och då handlar det om både fler poliser, skärpta straff, nya insatser för att ta liksom, tillgångarna från kriminella. Men det handlar också om att jobben finns där, att skolan finns där och att socialtjänsten kan gripa in tidigt så man bryter nyrekryteringen. Om man inte ser hela problemet, då har man bara halva lösningen på den här viktiga frågan. Den andra frågan är tillbaka den demokratiska kontrollen över välfärden. Och här känner jag när jag har knackat dörr, det här är en jättefråga. Hur skolan fungerar, de enorma vinstuttagen som dränerar skolan från resurser till lärare och elever syns inte så mycket i den allmänna debatten. Sjukvårdsfrågorna dominerar, inte minst i Stockholmsregionen när jag knackar dörr. Därför man är trött på 16 år av moderatstyre i Stockholmsregionen som trots stora överskott från statens sida man har fått pengar så går man
Ja, men besparingsprogrammen på akutsjukvården. Personalen annonserar om att det måste vara nog i Stockholms sjukvården. Så det här är viktiga frågor. Och vi menar att marknadsexperimenten har gått för långt. Att vi måste ta den demokratiska kontrollen tillbaka. Men det handlar också om det här vardagsnära. Min mamma hade hemtjänst i sista tiden av sitt liv. Hon var väldigt tacksam för personalen i hemtjänsten. Och jag kommer ihåg under pandemin hur alla partier stod och applåderade och talade om att det var viktigt med personalen och välfärdens finansiering. Nu är det nästan bortblåst i den här valrörelsen. Men vi socialdemokrater har inte glömt bort att de som sliter i sjukvården och äldreomsorgen, de behöver bättre villkor, de behöver fler kollegor och de måste faktiskt få respekt för det arbete de utför. Och det är ju en fråga som verkligen blir stor de här kommande åren. Att faktiskt slå vakt om också resurserna till välfärden så att inte stora skattesänkningar dränerar välfärden på resurser. Den sista prioriteringen vi har, det är klimatomställningen, den stora ödesfrågan. Där Sverige har en unik möjlighet att leda omställningen, att bli det första fossilfria välfärdslandet på den här planeten. Vi ser att utsläppen minskar i Sverige, men vi måste öka tempot och vi måste göra den här klimatomställningen som gör att vanligt folk också kan ställa om. Vi ser att staten har en roll här. Kreditgarantier, en industripolitik som stöttar den här omställningen. Och jag måste vara tydlig med att det betyder jättemycket med de här jobben som nu växer fram i svensk industri tack vare de här stora gröna investeringarna. Tänk bara på Borlänge. Som först drabbades så hade det här beskedet med nedläggningen, fabriken, la ner. Hundratals människor blev av med jobbet. Och när de fick beskedet att nu ska vi starta en batterifabrik här, då skapar hopp, det skapas arbetstillfällen, en framtidstro som Borlänge betyder väldigt mycket för Borlänge. Så det här är att vi kan visa i Sverige att vi både kan minska utsläppen, skapa nya jobb i hela Sverige. Avslutningsvis då, vi står upp för vanliga folks trygghet. Och det där gör vi också i tuffa tider. Vill säga att när det gäller de löntagarfrågor som faktiskt inte har synts så mycket i valrörelsen så är vi på löntagarnas sida. Det mest tydliga exemplet är ju sänkta avkastan som Moderaterna nu vill gå fram med trots att vi är på väg mot en lågkonjunktur. Och det här betyder jättemycket för en byggnadsarbetare eller en person som jobbar i handeln. Om vi nu går i en lågkonjunktur och de skulle bli av med jobbet. Det är tusentals kronor i månaden i ett läge där Sverige går mot en lågkonjunktur. Det verkar som att Moderaterna aldrig lär sig någonting av erfarenheter av tidigare kriser. Vi har just gått igenom en pandemi. Vi såg att det var bra både för de som blev av med jobbet. Det var också bra för samhällsekonomin att vi hade automatiska stabilisatorer. Och vi som faktiskt förstår hur fackligt politiskt arbete funkar vet att A-kassan också handlar om att försvara lönerna för alla de som redan idag finns på arbetsmarknaden och jobbar. Och därför är Moderaternas förslag om att sänka A-kassan löntagarfientligt. Jag är orolig för inriktningen för en högeropposition vart de vill föra Sverige. Och jag är orolig inte bara för det som jag beskrivit här som socialdemokrat utan också som svensk. För mig är Sverige ett land där vi litar på varandra, där vi stöttar varandra i svåra tider. Där vi vattnar grannens blommor om de reser bort eller där vi hjälps åt att skjutsa från träningarna. Ett land där vi inte gör skillnad på folk och folk. Ett land där vi säger du till varandra, att vi inte ser ner eller ser upp till varandra. Det där är otroligt viktigt. Men det finns ett parti som gör skillnad på folk och folk. Som inte ställer upp på det här. Som har ledande företrädare som har sagt att samer och judar inte är svenskar. Som sår misstro mot både fri journalistik och fri forskning. Vars partiledare inte kunde välja mellan Biden och Putin när stridsvagnarna rullade mot Kiev. Som har utropat att muslimer är det största hotet mot vårt land sedan andra världskriget. Och som faktiskt öppet sprider rasism. Ett parti, det finns inget annat parti där någon på riksdagskansliet skulle komma på tanken att bjuda in till en fika för att fira Nazitysklands invasion av Polen. Inget annat riksdagsparti skulle komma på den tanken. Det här är inte vilket parti som helst. Det är ett parti som sprider rasism. Och det partiet heter Sverigedemokraterna. Och jag tycker att det är viktigt att tänka att det inte bara är en fråga för Sverigedemokraterna. Det är en fråga för oss andra. Vi lär våra barn att säga ifrån om någon blir illa behandlad. Om man inte gör det så är man delansvarig. Jag menar ju att Moderaterna, Kristdemokraterna och Liberalerna är medansvariga. Om man släpper fram Sverigedemokraterna till det
det avgörande inflytandet i Sverige. Och det verkar som att Ulf Kristersson också skäms lite grann för det här. Åtminstone någon på hans riksdagskansli, eller partikansli, som nu har försökt liksom annonsera om och ändra rubriker i artiklar som handlar om hur han svek Hedi Fried. Att han aldrig skulle samarbeta eller arbeta tillsammans med Sverigedemokraterna. Det är en förintelseöverlevare. Det där ledarskapet, det säger någonting om Ulf Kristersson och Moderaterna. Magdalena Andersson har varit väldigt tydlig. Hon drar en röd gräns. Hon kommer inte att samarbeta med Sverigedemokraterna. Hon är garanten för att Sverigedemokraterna inte får det avgörande inflytande i svensk politik. När jag knackar dörr så märker jag att det där kommer vara avgörande för valresultatet. För det finns många väljare som inte vill ta det ansvaret utan vill stå på rätt sida om historien. Ja, och de högerkonservativa, ja, de har ju bedrivit en oerhört smutsig valrörelse från dag ett. Och Moderaterna, de har konsekvent ägnat tid och de har ägnat pengar åt att ljuga om vår politik. Och Kristersson, han är så desperat nu att vinna att han inte ens vågar ta avstånd från Sverigedemokraternas mest extrema uttalanden. För jag har fortfarande inte fått svar på vad han tycker om att Sverigedemokraterna trakasserar unga tjejer, barn. Barn som demonstrerar för klimatet. Jag menar, det är ju trots allt Sverigedemokraterna, det är ju hans samarbetsparti som inte ens kan säga ett ord om. För Kristersson är i total beroende ställning och jag har aldrig någonsin sett en svensk politiker lägga sig så platt som han gör. Och medans Kristersson slåss för sitt partis överlevnad, ja, då fortsätter Sverigedemokraterna sina kampanjer för sina väl uppbyggda trollfabriker. Så vill man ha ett Sverige som bygger på tillit och respekt, då kan man inte rösta på Sverigedemokraterna. Men då kan man inte heller rösta på Liberalerna, Kristdemokraterna eller Moderaterna i det här valet. För en röst på dem är en röst på Sverigedemokraterna. Så jag uppmanar nu alla, hela svenska folket, alla som vet att vi behöver arbeta tillsammans för att göra Sverige till ett ännu bättre land och att leva i. Att det här valet verkligen lägga sin röst på oss socialdemokrater och att lägga sin röst på Magdalena Andersson. Då stannar vi där och tackar för er som kom hit och er som följde detta också live. Och så ska vi övergå till enskilda intervjuer. Tack så mycket.